Så där, vi är ute i skogen igen, äntligen. Som ni ser så är det ju grönt bakom mig, som det är på många ställen tyvärr i landet. Vad ska man göra då? Jo, vi ska se lite hur det är att inventera skogen. Och inventerar man skog så är det traditionellt sett att man går och kollar i den, men vi vet ju att drönare används mer och mer. Så vi tänkte att vi ska flyga lite drönare idag, titta på om vi kan se några angrepp av granbarkborre, som sen gör enklare för att planera för att hugga bort de här träden. Vi kan även se om vi kan se flyga någon röjning och se hur röjningsbehovet ser ut. Så nu drar vi och riggar den här drönaren så flyger vi lite. Då ser vi här att vi har gått upp en drönaren och befinner oss över trädtopparna. Och vi såg en bra blick på hur det ser ut uppifrån. Och ni kan även se här på topparna att det blåser en hel del. Och det här gör ju att det är ju lite klurigt att köra drönaren. För ibland vill man gå ganska nära träden och då är det svårt då att topparna rör på sig. Det vi ser nu är ju här klart och tydligt toppar som är, ser ganska så trötta ut. Det är tydligt att någonting har ju hänt här. Så här är typiskt sådana områden man bör vara vaksam på. Och här ser jag även då en gran som har dött av granbarkborren. Den här har ju släppt barken då tidigt, så den här har ju borrarna flygit utifrån. Men samtidigt är det ju bevis på att här finns det ju förmodligen borrar i de kvarstående träden. Här om man vill flyga själv så är det perfekt. Det finns även några som jobbar här på professionell basis och de kan ju då släppa kartnålar där det finns angripna områden. Det vi nu ser är en kommande röjning. Det är ganska mycket självföryngrad löv här och en hel del självföryngrad gran här. Men här ser vi klart och tydligt att här finns det ju ett röjningsbehov. På vissa ytor finns det ett mindre röjningsbehov. Så detta gör ju och blir ju ett jättebra underlag i planeringen. Och här ser man verkligen vilken stor nytta man har av drönare och andra digitala hjälpmedel i sitt skogsbruk. Det var kort om vad drönare kan göra för ditt skogsbruk. Och har några frågor, hör av dig då till skogskompis@virkesborrelsen.se.